Hejsan allihopa och varmt välkomna till Pokémonmästarnas julkalender 2.0. Hoppas att ni har tyckt om alla luckor hittills i julkalendern. Som ni säkert har märkt så laddar vi upp en ny video om dagen nu, fram till julafton. Och idag var det då min tur att få göra en liten lucka här. I dagens video hade jag planerat att göra en liten random öppning för er. Inte så ofta jag gör det faktiskt, så jag tyckte att det kunde vara lite kul att köra en random öppning. Så vi ska öppna alla de här paketen idag. Känner man passar sig som att nuddar ljusen här. Det är 8 stycken paket vi ska öppna idag. Så vi har lite evolutions, en vanlig och en blister. Sen har vi de här väldigt unika koreanska anniversary-paketen. En av varje artwork. Vi har även 2 stycken generations samt ett Phantom Forces. Så det känns som att det är hyfsat bra blandning här ändå. Med ganska roliga sätt också. Och jag får tyvärr bryta julstämning här och tända upp lite grann. Så att ni bättre kan se korten då. Och jag tänkte faktiskt börja med evolutions här. Jag tror det var det här paketet som jag fick extra från Collector's Point. Om jag inte har lyckats sortera upp dem konstigt här. Jag saknar ännu väldigt många kort ifrån setet också. Så, då ska vi se här. Paket 1 i dagens lucka. Här har vi en vattenenergi. Growlithe. Machop. Voltorb. Diglett. Charizard Spirit Link. Charmeleon. Super Potion. Reverse Switch. Och Raren. Åh, vad nice! En Nega Venusaur. Ah, vad synd. Den här bytte jag till mig bara för någon dag sedan. Jag har inte fått hem den, men jag har den på väg i posten. Men ja, sjukt nice ändå att få en ultra här faktiskt. Jag tänkte spara andra evolutionspaketet till sist. Så vi kan ju se om har vi tur så får vi något kul där också. Okej, men det var faktiskt en väldigt bra början ändå. Då ska vi gå in på Phantom Forces. Det här setet har ju väldigt dyra trainerkort. Bland annat Versus Seeker. Det är väldigt nice att få. Här börjar vi med en Pumpkaboo, Skarmory, Karrablast, Fletchling, Bunnelby, Sligoo, Manectric Spirit Link, och en Croconaw, Reverse Roller Skates och Raren är en Pyroary Hollow. Shit. Inte allt för pjåkigt ändå. Nice. Inga vanliga rares än så länge. Jag tror att nu kan vi nog köra på koreanska paketen här. Kan visa hur en ser ut här. Har vi med Venusaur. Och som ni ser, de är helt annorlunda design jämfört med Evolution som vi har då. Och de här måste man nästan ha sax för att få upp på bästa sätt. Jag tänker bara anta att det är helt vanligt korttrick här, men jag är inte säker. Och koreanska korten har då samma baksida som engelska. De har inte den japanska. Har vi någon i kommentarerna som kan koreanska här? Caterpie, Seal. Tror att man känner igen de vanliga Pokémonen istället här. Raticate. Åh, en Raichu! Shit! Och som ni ser så har de här inte den här... foilen som vi har på engelska, utan den har lite mer kosmos foil. Riktigt snygg. Tror ni kanske att Primus är sugen på den här nu? Shit. Sjukt läcker. Sen har vi en Ghastly och en Arcanine. Så jag vet inte om korttricket redan är gjort. Kanske eftersom det varit lite fel där. Vi testar och bara kör igenom så får vi se då. Här har vi då en Ponyta, Psychic Energy, Weedle, Nidoran, Sandshrew, Rattata, en Pokédex, Electrode, det är en Uncommon, Slowbro Spirit Link och jag tror det är Raren, en Clefairy. Nice. Och det verkar ju då som att man får en Holo i varje. Som jag har förstått det.
tredje och sista med Venusaur här då. Kan vi få någon Ultra? Jag har Charmander, Grass Energy, Weedle, Ghastly, Poliwhirl, Machop, Dugtrio, Nidorino, Brock's Grit och Raren är en Zapdos. Okej. Okay. Så inga Ultra här, men väldigt läcker Zapdos ändå. Tycker verkligen om den här foilen. Riktigt snygg. Okej, då är det dags för Generations. Vi har två stycken Charizard-paket här. Det här har vi öppnat väldigt, väldigt mycket av på kanalen. Under det här året. Magikarp, Ponyta, Machop, Lightning Energy, Reverse Fighting, de här är riktigt nice. Sen har vi en Flora Crown, Shauna. Jag gjorde card trick här, så det blir lite konstordning kanske, vi får se. Energy Switch, en Slurpuff. Och sen har vi Raren som är en Jinx. Lite synd. Andra Generations. Kom igen nu då. Här har vi Darkness Energy, Slowpoke, Paras, Caterpie, Revitalizer, Fletchling, Golbat, Evo Soda, en Gardevoir EX. Den här har man ju några dubbletter av nu. Och sen har vi Raren som är en Tauros. Okej, okay, då är det sista paketet här som är en så kallad blister. Även om det inte riktigt är en blister nu för tiden. Men den här köpte jag i alla fall på ICA Maxi. Vart väldigt förvånad när jag såg att man hade Pokémon-kort där. Så jag var tvungen att slå till på ett paket. Och ja, vi fick Raichu i Raichu-paketet. Så nu hoppas jag verkligen att Maxi levererar här. Annars blir jag besviken. Här har vi då en Pikachu, Staryu, Onix, Weedle, Machop, Slowbro Spirit Link, Brock's Grit, Devolution Spray, Reverse Metapod och det är nu det gäller. Vi har en Raticate. Ah, vad tråkigt. Vi kan köra en liten recap här på det roligaste vi fick. Vi fick då tre stycken koreanska holos. Clefairy, Zapdos och Raichu. Sen fick vi Pyroar holo, en Gardevoir EX Full Art och en Mega Venusaur EX. Men det var allt för mig i denna luckan. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Tänkte att det kunde vara lite kul när man som sagt inte kör random openings så ofta. Men jag hoppas nu att ni har en riktigt, riktigt fin jul. Nästa gång jag är tillbaka så tror jag inte att det är en lucka, utan då är det nog efter julafton. Men vi hörs helt enkelt i nästa video. Så får ni ha en riktigt bra jul fram tills dess. Farväl!